3104 eller 4103 är för enkla uttrycken. Vi har a där. X är där med x är där med x. Så har vi 3 stycken x. Så b. Så har vi 4 z är där med 7 z. Det betyder vi har 11 z. Jag brukar säga till mina elever att man kan använda z som någonting som man tänker. Till exempel 4 zebror och 7 zebror, så får man 11 zebror. Då kan man tänka så. C. 4b, subtraher med b. Och 4 bananer, så har man ätit en banan, så har det bara 3 bananer kvar. Till exempel bara. D. 9n, subtraher med 8n. Vad är ännu då? Finns det frukt? Det vet inte jag. Frukt som börjar. Ja, nötter då. 9 nötter och du har ätit 8 nötter. Så har du bara en nöt kvar. Man skriver inte ettan egentligen. Ettan är väldigt speciellt tal. Man skriver inte det. Om vi menar en. Samma sak som här. Vi har x. Det betyder ett x egentligen, men man skriver inte det som vi ser i A. Även exponenten, x kan vara 1, x upphöjt till 1, men man skriver inte dem. Samma med tal, med bråktal till exempel, så har jag 250 multiplicerad med en femtedel till exempel. Men egentligen det finns en osynlig etta där. Men man skriver inte det. Man skriver bara när det behöver. Till exempel när det täljer en till exempel. Då skriver man den. Men annars man skriver inte som nämnaren. Så jag hoppas att ni förstår det.